Melinda Jakobs oväntade drag med E-Type, efter 2 år ihop. Berätta själva om det nya beslutet. E-Type, egentligen Bo Martin Erik Eriksson, är en av Sveriges mest kända eurodanceartister. Han slog igenom på 90-talet med hits som Set the World on Fire och This is the Way. På den privata fronten så är E-Type idag gift med Melinda Jakobs. Paret träffades våren 2022 och sedan dess har allt gått i ett. E-Type och Melinda har under 2 år både hunnit gifta sig och skaffa barn. För att göra vardagen lite roligare så gillar E-Type och Melinda att överraska varandra. Och Martins födelsedag var inget undantag. Idag fyller nämligen Martin E-Type Eriksson hela 59 år. Paret har 6 barn mellan 1 till 19 år gamla som bor hemma. Deras gemensamma dotter Isadora har hunnit bli 1,5 år, så ett rejält firande, det blev det verkligen. Redan vid morgonkvisten passade alla barn på att krypa upp i föräldrarnas säng för att sjunga födelsedagsvisan för deras styvpappa, pappa. Kärleken blomstrar på födelsedagen. Efter firandet på morgonen så passade Melinda och Martin på att spendera lite ensamtid, bara de två. Fin födelsedagssång och sen några timmars förmiddagsspa på Klosterhotellet, skriver Melinda på hennes Instagram. På spaet syns paret dricka bubbel och njuta av lite exklusiv fika, så mysigt. Efter en sådan succémorgon så kan vi nog garantera att Melinda även planerat något storslaget för kvällen. Sen måste hon såklart leva upp till detta nästa år när han fyller jämnt. Stort grattis Martin på dagen, vi hoppas du får en fantastisk dag.